Jag heter alltså Eva Österberg och jag är professor emerita i historia vid Lunds universitet. Också med en bakgrund som professor i historia i Uppsala under några år. Och jag har även en bakgrund i olika fonder i olika sammanhang, både i bedömningsgrupper och i vissa sammanhang som ordförande. Både det gamla HSF, Vetenskapsrådet och Riksbankens jubileumsfond. Och idag på förmiddagen så ska vi då ha en diskussion som har att göra med lite grann den upplevelse jag tror vi alla har för närvarande av universitetssystemet. Nämligen att universiteten inte längre, om de nu någonsin har haft det, men inte längre har råd i varje fall att låta sina lärare, professorer och andra lärare sköta all sin forskning inom tjänsten. Man har fått så många olika uppgifter så att det är svårt att hinna med forskningen. Och det innebär att väldigt många av de som är lärare på universitetet måste söka projekt eller försöka komma och ingå i projekt för att få möjlighet att förverkliga sina forskningsidéer. Och på samma sätt är det vanligt att de unga forskarna måste försöka slå sig ihop i grupper eller försöka komma med i någon äldre forskares projekt för att få de chanserna. De som kommer från sådana vetenskapsområden dessutom som kräver laboratorier och utrustning kan ju inte heller som en del humanister helt enkelt se fram emot pensionen och då skriva sina böcker. Utan de behöver ju fortsatt ha de möjligheterna till de redskap de behöver. Så även där är man fången i denna struktur som handlar väldigt mycket om att skriva projektansökningar. I en bok som faktiskt är rätt så intressant att läsa som heter Tänka vidare som just Riksbankens jubileumsfond gav ut detta år så talar flera olika forskare om den här problematiken, hur forskarvärlden, universitetsvärlden nu ser ut. Ylva Hasselberg talar till exempel om projektifieringen av forskningen som riskerar att förvandla de kreativa forskarna till entreprenörer. Själv skriver jag också lite om de här riskerna i termer av att professorer förväntas bli administratörer och koordinatörer. Ja, här står jag till exempel, men jag är ju nu pensionär så det må vara hänt. Istället för att göra det som de egentligen är bäst på, nämligen att forska själva, att undervisa och att handleda doktorander. Och flera inlägg i den boken handlar också om avvägningen, balansen mellan stora och små projekt. Och det är flera som uttrycker en viss oro över det här att det är så svårt med att få pengar numera till små projekt. Men å andra sidan så pläderar Helga Novotny som ju har stora internationella erfarenheter för de också goda effekterna, tänkbara effekterna i stora projekt om de sköts på rätt vis. Alltså synergieffekterna, kopplingar och nytänkande inom en grupp som känner varandra väl och som redan är kunniga forskare. Så med andra ord, temat idag, nya satsningar, nya utmaningar. Det här med nya satsningar handlar inte längre, som vi alla vet, bara om att forskare ska ha dessa nya idéer. Utan det handlar också om hur man ska förverkliga dem. Och det har kommit att allt mer bero på hur det ser ut med fonderna, strukturerna av fonder för att betala forskning, hur bedömningsgrupper tillsätts, hur projekten ska formuleras, fondernas eventuella önskemål om stora eller små projekt, projektledning och så kallad track records. Samt ibland och icke minst önskemål från världen utanför universitetsvärlden som kan komma fram genom pressen, som kan komma fram genom politiska önskemål, allmänheten, skolorna och så vidare. Och det är alltså mot den bakgrunden som vi ska se de här sessionerna idag. Och den första sessionen då innefattar reflektioner som kommer att täcka här på förmiddagen. Reflektioner av tre humanister, en naturvetare och en medicinare.
Och de kommer under förmiddagen att belysa dels exempel på sådana satsningar inom speciella områden som har varit efterfrågade, inte minst av krafter utanför universiteten, utanför forskarkretsarna, av politiska eller andra samhälleliga skäl. Vilka omständigheter var det till exempel som ledde fram till att Forum för levande historia skapades och till att forskning om förintelsen prioriterades? Eller vad drev fram stora satsningar på forskning om miljö och miljöpolitik eller cancer? Hur lyckosamma blev dessa satsningar kunskapsmässigt, politiskt, etiskt, existentiellt? Och vad finns det för eventuella problem med en forskningsinitiering som i hög grad styrs av pressopinioner, samhällsdebatt, politikernas intressen? Eller är det något problem överhuvudtaget? Eller gör forskarna i alla fall bara precis som de själva vill? Dels vid sidan av detta så aktualiseras på förmiddagen, tror jag, frågorna om hur stora forskargrupper behöver vara för att konstituera det vi brukar tala om som en kritisk massa. Alltså en grupp som förmår att bubbla vidare med fruktbara idéer och kritisera och på det viset slipa av forskningsområdet. Men också frågor om den känsliga balansen mellan det man ibland kallar för fri respektive riktad forskning. Därmed tror jag att jag har flaggat lite grann tillräckligt och på ganska kort tid för de inlägg som nu kommer. Och där alla talare har en relativt begränsad tid till sitt förfogande, men där vi ändå släpper in några frågor efteråt och sen finns det lite utrymme på slutet också för ytterligare diskussioner. Och då vill jag avisera som första talare Claes-Göran Karlsson, som är professor i historia och i realiteten min efterträdare. Numera har vi ju inte längre stolar inom forskarvärlden, men i praktiken sitter han på den stol som jag tidigare hade och som jag är glad att kunna säga dessförinnan innehades av Birgitta Odén och före henne av Sture Bolin och Laurits Weibull. Och Claes-Göran Karlsson tillhör också den grupp forskare på Historiska institutionen tillsammans med till exempel Sven Tegel och Christian Järn och Kim Salomon som hjälpte till, eller som tillsammans bidrog starkt till att institutionen har fått en allt mer internationell inriktning. Claes-Göran har publicerat många böcker, bland annat om historieundervisningen i Sovjetunionen, om etniska konflikter och folkmord. Och för närvarande så drivs han, säger han, inte minst av ett historieteoretiskt intresse för historiskt lärande och den spännande frågan om historiska lärdomar. Och dessutom så är han redaktör för ett flerbandsverk kommande om global historia. Nu ska han tala om regeringsprojektet Levande historia. Också om forskningsprojekt kring förintelsen. Och även den svåra frågan om de lärdomar man eventuellt kan dra av förintelsen i sig själv. Men också av intresset för förintelsen. Varsågod, Claes-Göran.